Ja, dags för nästa artist. Ni har följt dem under veckan nu. Det är Mattias. Förra veckan så stod han där ute med Gathania och väntade på att höra tittarnas dom. Med en veckas betänketid. Hur var det egentligen? Det kändes väldigt konstigt. Det var som i en film, du vet, när det bara... Precis när jag fick höra mitt namn, att jag hängde där, så bara... Så var det slow motion och så var det bara tyst. Med lite röster runt omkring. Så här, skum känsla. Vill inte hamna där igen. Nej, vad känner du inför den här kvällen då? För att ändra på det? Jag tänker inte att jag ska... Liksom, om jag ska hänga löst eller om jag ska sitta säkert. Utan jag försöker väl... Eller jag vill gå in och bara ha kul. Jag hoppas jag kan få stöd av publiken också. Och bara förmedla kärlek och glädje. Det ska vi försöka fixa genom att ladda upp med det här inslaget. Alltså, det är klart man känner ju om allt som är orättvisa och sånt i världen. Det vill man ju få bort. Men något som kanske känns lite närmare än att tänka på alla krig och sånt. Det är allt onödigt våld som sker på gatorna. Oprovocerat våld som verkligen är helt onödigt. Min låtstitel är ju verkligen jättestor. Jag ska bara försöka... Jag ska göra mitt bästa helt enkelt. Jag gör Mattias version av den här Michael Jackson-låten. Mattias med Michael Jacksons Heal the World. A place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough. For the living, make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you. Joyful face, and the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep struggling life when this earth crucified its soul? Though it's plain to see this world is heavenly. Michael Jackson gjorde den först, nu gjorde Mattias den. Heal the world, bra jobbat Mattias. Vad säger gänget? Ja, den där ninjan som du skulle hämta förut, jag tycker den kom nu. För det här var överraskande. Det var kärleksfullt och ömt och öppet hjärta. Lite tappade ur refrängen. Jag märkte att du flackade lite där, började tänka på någonting. Men det får du inte göra. Så bara hämta upp det sen. Ja, typ det. Se? Jag tycker du... Jag tycker du börjar helt suveränt. Sen tappar du lite fokus där i mitten på något sätt. Men du hämtar hem allting igen. Och jag tyckte det gick så pass bra. Så att jag är inte orolig. Jag tror inte du kommer hänga löst idag. Nej, det förtjänar du faktiskt inte att göra efter det du gör nu här. Jag tycker låten passar din röst perfekt. Det jag tror hände förra veckan var att
människor trodde nog att du satt så säkert så de glömde liksom att rösta på dig. Och jag hoppas vid Gud att de inte glömmer bort dig idag, för idag är du värd en jävla massa röster. Tack så jättemycket. Det är ju mycket att hålla reda på här i Idol, och den kameran som är där borta bakom Daniels huvud, det, vilken är det? Det är kamera 7 som jag har glömt i varenda rep. Och hur kommer det sig? Ja, hur kommer det sig? Nej, jag var så inne och fokuserad på texten och försöka leverera budskapet till den så. Ja, men då glömmer vi kamera 7 och så njuter vi av en applåd istället. Tjena, tjena. Vill du rösta på mig, Mattias Andreasson, så ringer du 099 414 05 eller smsa Mattias till 72 400 och gör det nu.